Megans beteende efter Kates cancerbesked, smaklös. Meghan Markles beteende börjar ifrågasättas. Relationen mellan prinsessan Kate och Meghan Markle är minst sagt ansträngd. Deras makar och tillika svågrar William och Harry har sedan många år legat i fejd med varandra. Inte ens när Kate gick ut med sin cancerdiagnos gick det att se en vit fredsflagga. Catherine och William har gjort klart att de vill ha lugn och ro för sig själva och barnen. Ett besök från Harry, med allt drama som det skulle medföra, vore den exakta motsatsen, har en vän till paret berättat för The Daily Beast. Harry och Meghan överraskar. När Harry och Meghan lämnade det brittiska kungahuset sa de att de inte ville ha något mer än ett privatliv i USA och lovade därmed drottning Elizabeth att de inte skulle kommersialisera sina kungliga titlar. Sedan de flyttat till Kalifornien 2021 har de däremot skrutit om sin status och till viss del utnyttjat den, menar många. De har varit med i intervjuer, uttalat sig i böcker och till och med släppt en dokumentärserie där de öppet kritiserat det brittiska kungahuset. Meghans oväntade drag. Den 14 mars i år överraskade Meghan Markle världen med att lansera det nya livsstilsmärket American Riviera Orchard. När företagets Instagram blev officiellt kunde man se texten av Meghan, hertiginnan av Sussex. Loggan till företaget osar kunglighet med sitt snirkliga typsnitt och vackra emblem. Än så länge vet man inte specifika detaljer kring vad för tjänster eller varor företaget kommer sälja, men det ska representera allting som hon älskar, familjemiddagar, underhållning och heminredning, rapporterar Daily Mail. Meghan får kritik. Med det nya företaget anspelar Meghan på sin status som hertiginna i ett kommersiellt syfte, vilket inte faller alla i smaken. Det är däremot inte det som väckt störst reaktioner. Det som Meghan kritiseras för är hennes val av timing. När Kate, som Meghan har förtalat, lider av allvarliga hälsoproblem, verkade tidpunkten för tillkännagivandet av American Riviera Orchard särskilt smaklös redan innan prinsessan av Wales chockcancerdiagnos, skriver den brittiska journalisten Tom Bauer i Daily Mail. Han menar även att projektet tycks vara påskyndat då det ännu inte finns anlitad personal eller en utsedd vd för företaget. Det nya företaget ska, enligt Bauer, vara ett strategiskt drag från Harry och Meghan för att ge finansiell trygghet till sin familj när dokumentärpengarna från Netflix tar slut.